Jag träffade honom på biblioteket i barnavdelningen. Boka, sa han på sitt barnspråk. Boka! Och så ser jag hur hans små fingrar öppnar boken och visar mig boken. Vill du att jag ska läsa boken för dig? Frågar jag vänligt. Den lille killen, hur gammal var han? 2, 3 kanske. Han pekar på en sida, han slår upp. Okej, jag börjar och läsa. Men då slår han plötsligt igen boken. Aj, mina fingrar, det gjorde faktiskt ont. Sen börjar vi om. Öppna boken, han har tagit fram. Och han pekar på färgen och på katten. Och jag gör ett försök att läsa. Det här är en katt. Han slår igen. Ja, jag har förstått det. Jag ska antagligen inte läsa det. Jag har också aktat sina fingrar. Och han vill inte läsa, inte höra. Det enda han vill egentligen, det är att titta och att se. Det är som om någon läser för oss Guds ord på första advent och finns i Zakaria. Se, din konung kommer till dig. Eller evangelisten Matteus, konungen kommer ödmjuk och ridande på en åsna. Det är som om någon läser för oss Guds heliga ord. Men det känns inte tillräckligt med läsningen. Vi vill hellre se. Stänga igen boken. Vi vill inte höra och lyssna. Vi vill bara se. I gårdagens DN stod det angående vad vi kan se. En stor rubrik. Julbelysningen tänder ett hopp om en ljusare framtid. Och sen nöjesparken Liseberg i Göteborg förvandlas under julmånaden december till ett inferno av ljus. Miljoner lampor lyser i mörkret. Det är första advent. Vi tänder första ljuset. Samtidigt räcker det inte med ett ljus. Vi dekorerar ljus och hem. Vi ger landa, granar, stjärnor i fönstren, ljusstaken, allt detta är vår längtan. Efter alla vackra och fina ord om kärlek och frid och välsignelse och advent, äntligen blir också synliga i våra liv och i hela världen. Vår längtan att se är så stark att du med kanske har dammat av ljusstakarna från förra året och ställt upp för. Skjut sönder här i stan idag, inte bara för att försäljningen ska komma igång och dina pengar ska stanna kvar i farmors ekonomi, utan att vänta. Vi vill inte bara höra det. Vi vill se att ljuset kommer, kärlek, fred kommer, att en kärleksfull Gud är nära och tårar in. Boka, sa han där i biblioteket, menade han, jag är trött på dina ord. Jag ska väl erkänna att jag först blev ganska irriterad på det här lilla laget. När han slog igen boken och öppnade igen, slog igen och öppnade, och ville bara titta och se. Men idag på första advent står det med, jag är precis likadan. Ett litet barn innerst inne. Jag vill också se hur Guds orden, hur allt man står för blir verkligt. Jag vill se hur Gud bryter upp de kultur jag har burit ut med och har brottats med. God tår livande, god tår orättvisor du har måste leva i livet. Vi har blivit sjuk och vet inte hur
någon ting är på väg att hända. Hur ser ni att förtvivlan byts in mot hopp och att de paralyserade kan fatta nytt mål? Nu tänker vi bort oss. Alla utslutningar här i kyrkan, allt ljus och hela den här kraften. Vi byter plats. Vi ser. Vi ser Jerusalem. Vi står i Jerusalem, vi är helt där på gatan och väntar och står i folkmassan. Vad händer? Jag vill se. Vid stadsporten en rörelse. En liten grupp närmar sig. Ingen stor sak i början. En vanlig man på ett alltför vanligt djur. Han kommer ridande på en buss. Vad är det? Med våra ögon. Det finns ju så otroligt många bussar här i Jerusalem. Och det finns så otroligt många människor här. Kanske ser vi våra vardagsbilder eller ingenting särskilt. Eller kanske vi ser djupare din konung komma ridande på en buss. Ja visst, en buss. De politiska stormakterna i Egypten eller oföraktade, för de gäller häst och stridsvagn. Häst och stridsvagn, det var som pansar för hon och helikopter. Med deras hjälp kunde konungen segra och säkra sin makt. Jesus och åsnan i Jerusalem, vilken makt har han till egentligen? Titta! Han har bett två lärjungar att hämta er. Och andra ska strax återvända det. Och andra salar det med sina egna mantlar. Och andra börjar sjunga och jubla. Och andra kommer så småningom berätta om honom. Vet ni att Jesus behöver människor vid sin sida? Utan hjälp får han ingen åsikt. Utan hjälp inget intåg. Utan hjälp inget glatt budskap. Utan hjälp inget evangelium på första advent. Utan oss. Utan att vi samlas. Ingen kyrka. Utan oss ingen lovsång. Ingen tro. Inga böner. Ingen.